Så. Här kommer högerhanden. B, D, B. Så. B, B. C, D. G och fys. Med tummen och lillfingret. E. D. Och sen G och B. Och sen så hoppar man. Och så tummen. G. Nu repeterar jag. B, B, C, D. Det är andra gången. G. B. Och så nu kommer tre toner. G, C och E. Så det kommer. Okej, och sen samtidigt. Okej. Så det kommer så här. Och så igen. G och D. B. Så när man går upp här så ska man göra en liten, ja, en drill kanske man kan kalla det. Ja, så att här när man kommer från E, då kommer man först här från G, E, G, A, och sen så gör du ett sorts, jag vet inte vad man ska kalla det här, men det du ska göra, du gör ett förslag till B. Så du gör så här på E, G, A, förslag. Så du gör förslag på A och sen så spelar du B och så går du tillbaka till A. Men andra gången spelar bara raka. Så här. Två. Och så två stycken på den. Så jag spelar igen nu. Boom. Och that's it. Andra gången så kan man spela oktaver om man vill. Och tar vi det då 8. Det är alltså ett, det här är ett E, det här är ett E. Så det börjar med G, D, G. Så. Bam, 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 bam. Bam. Så C. 1, 2, 3. Och så G igen. Dun, dun. E, B, E. G, G. Så men istället för att köra en tredje också på G så blir det en tredje på E. Så det blir. Så. Och då kommer vi till C igen. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Så då är G, dun. Och då är det repris. Dun, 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 da, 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 da. Och då går den ännu djupare och det kan jag inte sjunga så att det blir. Da, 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 da. Da, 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 da. Och då kommer bam, oktav där. Så kommer basen här. Och basen är här nere. Så en gång till. Och sen så börjar de igen, intro igen. Och då är det samma sak i höger hand.
Jep, och det var allt. Där är då höger hand, första versen. B, D, B. Så, sen blir det vi protesa. Stäng cell. Då går den så. La du min hand på hand så blir det de tre ackorden. G, B, fis. G, B. Och sa att livet var enkelt. Och sen, men jag kunde inte hålla med dig. Dun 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 dun. Och sen andra versen är lite annorlunda. Det ja, jag visar er när jag kommer dit. Så igen, samma sak. BDB på en betong lag någonting. GC fis. Stod vi. Du bad mig ta kärlek. Nej, så. B där. B andra gången. C första gången. Alltså på pekfingret. Mittentonen. G. Där. Och nu kommer skillnaden. Så efter det här. Då efter G, C så hoppar upp här. Så det gör är att jag tar så här i tre klang och slår om E-et. Slår om G-et. Och så slår jag G och D nu. B två gånger. G en gång. Så. Och så går jag ner här igen. Det är alltså samma. A, G, G, G på sista. Så högerhanden börjar ju så här. Samtidigt så kör högerhand det här. G, D, G, G, D, G. Vi protes fabrik. Nej, vänta. Vi protes fabriken stäng cell. La du, vänta, du samma då. La du din hand på min axel. Då kommer se här. Och sa att livet var något enkelt. Så här, livet var något enkelt. Ja, vänta, jag sjunger. Livet var något enkelt. Men jag kunde inte hålla mig dig. Hålla med dig. Och så här G. Och sen går till lägsta G. G. Bom, bom. Så sticket. Nu börjar så här. G, G. G, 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 B. Tillsammans. C, D. Så. G, G, C, E. Och sen G och E tillsammans. Så fis. G. Och sen slår om med B i basen.
Och sen slår han B-et. Och G-et. C slår om. Och så är det samma som tidigare. Fast den här gången spelar du som intro. Och så går du vidare direkt. Och så är det klart. Så kompet är lite svårare än vanligt. Så det är så här. Så det är C, G, C, E, E, C, G, C. Så det är samma liksom mönster. E, B, E, G, G, E, B, E. Och så tillbaka C, E, G, E, E, C, G. C, G, D, G, G, D, A, D, G, E, G, D, G, G, D, A, D, C, G, C, D, A, D, G, C, G, C. Och så slut. Och så bara stannar du på G. Det räcker. Du spelar med högerhand, spelar du här också. Så det blir. Och så är det klart. Eller ja, det är ju precis. Det här är andra gången. Om man sätter ihop det så ska jag försöka hålla den så här. Ja. Och så är det en repris. Men annars så slutar det där. Och det var hela låten.